Då ska vi jämföra den totala kostnaden för flerbostadshus i allmännyttiga bostadsföretag och den totala kostnaden för flerbostadshus i bostadsrättföreningar. så Allmännyttan har vi här. då Och Bostadsrättsföreningar har vi där. Och så sen är det 2002 jag ska titta på. Så Då tar jag fram linjaren och försöker rita en bra linje. Sådär. Och så Och och så ser jag den totala kostnaden. Den hittar jag ju här. Och där är den ungefär 550. Och där så är den lite knappt 750. Vi kan ta 700, ja, vi skriver 730 här då kanske. Och så tar jag från 550 till 750 det är 200. Så från 550 till 730 så är det 180. Och då stämmer det ju ganska bra med den här alternativet D som är 175.